Den svenska kronan är nere på rekordsvaga nivåer och så sent som vid Riksbankens senaste räntebesked härom veckan betonades vikten av en svag krona för att hålla uppe inflationen. Ja, du Roger, de flesta bedömare verkar tycka att det är bra med en svag krona. Det är det ju. Ja. Svag krona ger förhoppningsvis lite högre inflation och sen så kan Riksbanken sakta men säkert glida in i 2%-målets nirvana. Mm. Finns det några andra sidor av det här myntet då? Ja, det är klart det gör. En svag valuta kan ju vara ett tecken på att det är någonting som inte är riktigt bra i ekonomin till exempel och så vidare. Men i grund och botten tror jag att den gängse bilden är ändå att det liksom hjälper Riksbanken att få upp inflationen. Sen är det också en diskussion om den är för svag. Och det är väldigt många som tycker att svensk ekonomi går väldigt starkt och att den här typen av åtgärder eller den svaga kronan inte helt enkelt behövs för att hjälpa Riksbanken utan det fixar sig självt med hjälp av stark inhemsk efterfrågan. Och vad är det då som påverkar då? Ja, alltså det som påverkar kronan är ju bland annat Riksbankens politik. Det är inte så att kronan sätts i ett vakuum utan det beror ju till exempel på hur räntan sätts och i förhållande till andra länder men också QE och en del andra såna här åtgärder som Riksbanken då styr över. Mm. Och hur mycket pengar vi har, våra löner, hur påverkar det? Ja, lönerna påverkar ju också så tillvida att har vi höga löner då har vi oftast en ganska stark ekonomi och stark inflation och så vidare. Och det borde på lång sikt då skapa en valuta som då kanske faktiskt snarast då börjar försvagas istället då. Men det är ju inte det är inte det vi ser idag. Mm. Förr så hade vi ju en fast växelkurs. Mm. Varför är det så mycket snack om liksom hur kronan ska vara, hur stark eller svag ska den vara. Och vi har ju en rörlig växelkurs, det har väl de flesta koll på idag. Mm. Ja, alltså under den fasta växelkursen då hade vi ju inte ett inflationsmål och inte en rörlig växelkurs. Idag har vi det, så det är en jättestor skillnad mot hur det var på 80-talet och början av 90-talet förstås. Men det som har hänt nu under de här åren det är ju framförallt då att Riksbanken egentligen ska låta kronan vara och låta marknaderna då sätta priset på kronan. Och det gör man ju givetvis i mångt och mycket. Det är inte så att man går in och intervenerar som det kallas. Mm. Men det som händer är ju så att Riksbanken för en viss politik som då driver upp och ner priset på kronan tack vare då att räntan kanske är betydligt lägre i Sverige än i omvärlden, vilket då försvagar kronan. Så ser mekanismen ut idag. Just det. Ja, och det här tolkas och funderas det såklart en hel del kring. Så här lät det då Handelsbankens prognoschef förklarade hur kronans styrka påverkar inflationen. Det är viktigt att kronan utvecklas så att inflationen utvecklas stabilt med målet, alltså att den håller sin 2%. Och man har en prognos att kronan ska stärkas faktiskt ganska så mycket nu på kort sikt. Men det är inte det som har hänt idag kan vi säga. Nu har den istället försvagats. Ja, och där har vi Kristina pekat på just det som många antyder, nämligen att kronan är just väldigt, väldigt svag. Och det är väl det som jag tänkte vi skulle kolla lite närmare på idag. Och jag har ju som vanligt Petra med mig en massa grafer. Ja, spännande. Mm-hmm. Shoot. Här är den första. Och det här har vi då kronans utveckling mot euron och mot dollarn. Och så har vi också något som kallas för KIX-index. Det är ju ett sånt här valutaindex där man väger samman de valutor som svenska företag handlar med i första hand. Och det är den där blå linjen då. Mm. Ja, så här ser utvecklingen ut den senaste tiden. Okej, okay. Kronans irr och ofärd. Mm. Här försvagas kronan ganska ordentligt. Här börjar Riksbanken kanske med sina stödköp. Precis. Är jag rätt ute? Jajamän. Ja, take it away. Ja. Det som hände den här perioden är ju jätteintressant. För här borta, här började man ju då, eller man gick in i 2013, då hade man inte en tanke på att Riksbanken och ECB skulle börja med QE, utan då var det ju bara i princip USA och Bank of England också som höll på med den typen av åtgärder. Men allt eftersom det här året fortlöpte då, så blev det mer och mer klart för alla att jo, Riksbanken och ECB kommer att göra QE. Och det här ledde då kronan väldigt betydligt svagare. Och det är ju också en miljö som vi har levt med sedan dess. Och vi ser att i nästan alla de här fallen då, så ligger kronan ovanför det här sträckade linjen. Det innebär ju då att man under hela den här perioden har legat liksom och haft en lite svagare krona då, både mot euron som är den bruna linjen och mot dollarn som är den gröna linjen och också det så kallade KIX-index. Så hela den här perioden har egentligen präglats av att kronan har hållit sig svag. Vad hänt här då efter årsskiftet?
Ja, den här uppgången som vi hade den senaste tiden, den har ju handlat framförallt om att inflationen har kommit in betydligt lägre än vad som har förväntats. Vi har ju haft då en syn under det senaste halvåret om att det här skulle fixa sig och att nu skulle inflationen ta fart. Men det har den ju inte gjort, och det är det som tror jag fått alla att börja fundera på. Kommer Riksbanken verkligen höja i den här miljön? Och där ligger ju också det faktum att Riksbanken tidigare har varit väldigt tydlig med att de vill inte se en starkare krona, utan kronan är en del av att försöka få upp inflationen till inflationsmålet. Mm. Men just det med kronan då. Man hör ju ofta att det är bra med en svag krona. Exportsektorn gynnas av det här. Men om man skulle göra någon slags så här, hälsocheck över ett lands väl och ve, kan man inte tänka att är det bra med en stark valuta, då är det ett tecken på att det går bra? Nej, men du har ju helt rätt, Petra. Det är klart att en stark krona eller en stark valuta generellt är ett tecken på att man har en ekonomi som är välfungerande. Och många är det ju som menar på att Sverige ser väldigt, väldigt starkt ut och går väldigt bra, även då exportsektorn. Men faktum är att när man tittar på det här lite mer i detalj så kan man konstatera, och här har jag försökt dela upp svensk ekonomi i exportsektorn och så inhemsk efterfrågan. Och här kan man då konstatera då att om man tittar från 1997 och fram till 2007 så är det då en viss trend, och det är som en nollstrecket här. Och så har vi då den faktiska utvecklingen. Och här ser man ju då att medan den blå linjen som är inhemska efterfrågan faktiskt ligger i linje med den här tidigare trenden, så ligger exportefterfrågan väldigt, väldigt lång. Så det här, man börjar prata om att svensk ekonomi ser väldigt bra ut och behöver inte en svag krona. Den här bilden visar att jo, men exportsektorn behöver verkligen en svag krona, för den ligger fortfarande och har en väldigt, väldigt svag efterfrågan i förhållande till hur det såg ut tidigare. Nu ser vi att det finns en viss antydan till uppgång här, och det hänger ju samman med förstås att kronan faktiskt har blivit ännu lite svagare de senaste 1-2 åren. Kan det vara ett tecken då på att efterfrågan utifrån är svag, eller att ett annat land går starkt eller svagt, eller hur ska man... Ja, alltså det här är ju tecken på det som du och jag har pratat om i massor med de här perioderna förut. Det är ju att Sverige inhemskt ser rätt så bra ut. Men det är klart att omvärlden har varit svag under en väldigt, väldigt lång tid. Så efterfrågan från omvärlden är väldigt, väldigt svag. Men kronan behöver då hjälpa till att stödja då svensk ekonomi. Och vad är det då som påverkar utvecklingen? Kan man tänka att när det går bra i ett land så den inhemska industrin går bra, tjänstenäringen och så vidare, så drar det upp lönenivåerna som påverkar kanske de här exporterande företagen? Ja, det är ett jätteintressant resonemang där, Petra, för det handlar ju lite grann om konkurrenskraft helt enkelt. Och många menar att den här kronan dopar svensk exportindustri och driver då upp exporten. Men som vi ser från den här bilden så är inte det riktigt sant. Men det här är ju inte den hela sanningen. Kronan är en del av hur svenska exportföretags utveckling ser ut. Den andra delen handlar ju helt enkelt om hur utvecklas kostnadstrycket inhemskt i Sverige. För många företag i Sverige och exporterande företag är det som kallas för pristagare. Det vill säga, de kan inte påverka slutpriset eller världsmarknadspriset nämnvärt. Så det de måste göra är att ta hänsyn till vad är det för kostnadsläge vi har i Sverige där vi tillverkar saker. Och har vi då en väldigt stark inhemsk utveckling som vi visar på här, är det klart att då stiger lönerna och kostnaderna även för de här exporterande bolagen. Och sen kan de då inte höja priserna utomlands. Och där kommer igen kronan in då som en jag ska kalla det för stötdämpare här. Men, så kronan är en viktig del för att just avhjälpa då det här stigande kostnadstrycket som vi ser i svensk ekonomi. Och man kan ju faktiskt, om man vill driva ytterligare ett steg, fundera lite grann på över varför utvecklas den svenska ekonomin, den inhemska ekonomin, så här starkt. Och där ligger ju alla de här åtgärderna med låga räntor som har gett upphov till en stark utveckling på bostadsmarknaden, men också då att kronan faktiskt då har hjälpt till att kanske förbättra en del utveckling även i exportsektorn, som i sin tur driver upp sysselsättning och löner och så vidare. Just det. Och svenska företag går ju bra. Titta bara på börsen. Ja, alltså det där får man ju vara lite försiktig med, Petra. Och det är ju det som jag tror att många har lite svårt med. För många tänker sig att vi behöver inte den här svaga kronan, för svenska företag går så bra. Men svenska företag är inte exakt samma sak som svensk ekonomi. Många företag har ju väldigt mycket produktion utomlands. Och det vi tittar på här, det är ju framförallt hur ser kostnadstrycket ut för den svenska produktionen. Så i den mån som Volvo, SKF och Ericsson och allt vad de nu heter för någonting har produktion i Sverige, så är det det som syns här. Sen att företagen går bra, det kan vara en annan sak. Utan vi vill ju att de ska utveckla svensk ekonomi. Och det ser vi som sagt var inte så mycket tecken på, utan exporten som sagt var ligger fortfarande ganska svag. Just det. Men vi har ju en bra produktivitet i Sverige. Du brukar ju gilla att prata om det. Men samtidigt så drar du upp lite grann. Och...
Ja, högre löner, högre priser. Precis. Ja, hög produktivitet ger upphov till högre, förhoppningsvis till högre löner och också till högre vinster. Och faktum är att om man kan då tänka sig någonstans här när man funderar på det i kronterminer, att å ena sidan så har vi då den nominella kronkursen. Det är den här som du och jag tittar på, hur euro-SEK-kursen ser ut, att den börjar dra sig över 10,50 och så vidare. Men man får ju också då väga in hur utvecklas de andra kostnaderna. Och gör man det, då får man faktiskt en helt annan bild av huruvida kronan är svag eller stark. Och jag har faktiskt en bild på det också, det är den här. Här har vi då det här KIX-indexet igen, där vi tar hänsyn till hur svensk exportmarknader ser ut. Och sen så har jag då justerat det här med hur det som kallas enhetsarbetskostnad. Och då tar man hänsyn till lönerna och också till produktiviteten. Och då ser vi ett ganska intressant mönster. Och det nummer ett är ju att de följer varandra ganska väl. Vi ser att snitten, de här sträckade linjerna, är också ganska väl samlade runt 100 som man, när vi då börjar den här serien. Men det som är jätteintressant i den här bilden, Petra, ser du vad det är? Att den är väldigt lik den förra grafen. Den är väldigt lik den förra grafen, men den sak som sticker ut tycker jag, det är ju att den här, under den här perioden, det vill säga någonstans mellan 2009 och 2013, där har vi en väldigt, väldigt kraftig förstärkning av kronan i reala termer. Och det är det här som jag tycker är lite grann kruxigt med de resonemang vi hör idag, nämligen att under de här åren efter krisen så var det så att svensk ekonomi gick jättestarkt. Vi hade inte alls samma problem som i Europa, det vill säga att svensk arbetsmarknad var stark, lönerna utvecklades starkt, men det försämrade också konkurrenskraften för svenska exportföretag. Och det är det som vi nu försöker äta i kapp, eller vad man ska kalla det, under de här senaste åren. Så det som har krävts i Sverige, det har ju varit ganska låga löneökningar från ett historiskt perspektiv, och också då hade ju hjälpt till i alla fall lite högre produktivitet. Så den här utvecklingen som vi har nu sett under de senaste två åren, den har lett oss upp till det här gamla snittet. Det vill säga, det är först nu som kronan faktiskt ger stöd till svenska exportföretag. Vågar jag fråga vad du tror kronan kommer att ta vägen? Det är klart att du vågar det. Det är ju ändå semestertid snart, så det kan ju vara intressant. Alltså, någonstans så är det självklart så att jag också tycker att kronan, framförallt om man tittar på enskilda valutor som mot euron, ser väldigt, väldigt svag ut. Det är ju frågan om den kan se ut så långsiktigt. Men jag tror och tycker, och mot bakgrund av den här analysen, att här någonstans så är kronan antagligen okej värderad. Och det sticker ju ut ganska mycket. Jag skulle tro att de flesta bedömare pekar på att kronan ska stärkas. Jag vet ju att Riksbanken gör det till exempel. Men återigen, det finns lite grann andra aspekter som man också måste ta hänsyn till. Man kan inte bara titta på hur den nominella kronkursen ser ut. Så vad tar vi med oss idag från idag? Ja, nummer ett är ju att den här kronan som vi har nu, man kan faktiskt förklara den. Den är inte bara konstig och anmärkningsvärd, utan det finns faktiskt en förklaringsfaktor. Och den beror ju framför allt då på att inflationen, eller löneinflationen i Sverige, har varit så stark under så lång tid, vilket inte har varit utomlands. Så kronan har varit det som har hjälpt till oss, eller hjälpt den svenska exportindustrin ur det här. Så den behöver ligga kvar på de här nivåerna. Och nummer fyra är att det kommer bli en dyr semester. Tack för den, du. Vad bjuder du på annars då, nästa vecka? Nästa vecka så kanske vi ska ta lite återhämtning. Så vi får se vad det handlar om. Men det kanske kan bli lite grann om vilka länder vi reser till. Det vill säga lite grann om de här emerging markets eller sydeuropeisk ekonomi. Vi får se. Spännande.